Vad är spin? Heisenberg i sin Physics and Philosophy från 58 säger han att kvantfysik måste vi uttrycka på klassiskt språk. All förståelse vetenskaplig eller ej beror på vårt språk på kommunikation. Orden representerar vardagen. I fysikens vetenskapliga språk menas mer specifikt koncept i klassisk fysik. De koncepten är de enda verktyg vi har för att kommunicera vad som händer, hur man ställer upp experiment om resultatet. Därför är varje påstående vad som egentligen hände i sig uttryckt i klassiska koncept. Och på grund av bland annat Heisenbergs egen obestämdhetsrelation är allt vi säger i sin natur ofullständigt jämfört med vad som så att säga verkligen händer i till exempel atomen. Och Heisenbergs obestämdhetsrelation är ju delta x gånger delta p större än lika med h-streck som är Plancks konstant genom 2pi delat med 2. Det finns en liknande obestämdhetsrelation för spin och det är mer obestämdhetsrelationen för spin jag kommer nosa på den här videon, men den är i någon bemärkelse lättare och mer fundamental att förstå än den här för läge och rörelsemängd eller för läge och hastighet. Så för att komma igång, vad är ett kvanttillstånd överhuvudtaget? Det enklaste möjliga systemet man ens kan tänka sig är ett som bara har ett möjligt tillstånd, men det är inte så intressant. Men enklast möjliga intressanta system kan man säga är ett som har minst två tillstånd. Så Susskind skriver tidigt i sin bok Quantum Mechanics att vi kan och kommer att abstrahera idén spin och glömma att det sitter fast i en elektron. Kvantspinnet är ett system som kan studeras för sig. Det isolerade kvantspinnet är ett exempel på den allmänna klass av enkla system som vi kallar qubits på svenska kvantbitar, en del säger bitar. Så spelar samma roll i kvantvärlden som logiska bitar gör när de definierar din dators tillstånd med nollor och ettor. Många system, kanske alla, kan byggas upp genom att kombinera kvantbitar. Så om vi lär oss om kvantbitarna lär vi oss om väldigt mycket mer än bara själva kvantbitarna i sig. Och då är byggas upp en nyckelfras när du tittar på det här med en dator, en mobil eller annan enhet. Och datorchippet i den enheten befinner sig i ett visst tillstånd som i allmänhet är komplicerat men är uppbyggt av ytterst noll och ettor i datorchippet. På samma sätt påstår Susskind att alla fysikaliska system egentligen kan beskrivas som att uppbyggda av kvantbitar. Så poängen är att begreppet spin, och då menar man kvantspin, även om det ursprungligen kommer från elektronen i atomen, så kan vi använda det mycket mer allmänt. Så motiveringen att studera här i detalj är alltså att förstå mer komplicerade saker, som den ursprungliga obestämdhetsrelationen till exempel. Men för att komma igång med den abstraktionskedjan så börjar vi i ursprunget som är just elektronen i atomen. Och enligt Wolfgang Pauli så har elektronen ett spinkvanttal som kallas ms, m för magnetiskt och s för spin, som antar värdena plus eller minus en halv, som kallas spin upp och spin ner. Så att det här m står för magnetiskt, det är min första ansats till svar på frågan vad är spin? Spin hos till exempel elektronen är något som kan påverkas av ett magnetfält. Ett exempel på det är en kompassnål som påverkas av ett magnetfält. Så tänk det här konkret stavmagneten som jag håller i här, som en källa till magnetfältet och kompassnålen som att den svarar på magnetfältet från stavmagneten. För att undvika förvirring, den vanligaste tillämpningen av en sån här kompass är ju att följa jordens magnetfält när den ute och orienterar till exempel. Men en stavmagnet i närheten av en kompass, eller en elektromagnet för den delen som är ännu starkare i närheten av en kompass, överväldigar jordens magnetfält. Här kommer jag inte att prata om jordens magnetfält alls, utan magnetfält som vi kan skapa i labbet, men även de som finns inne i atomer. Så inte bara artificiella utan även naturliga men kanske mikroskopiska magnetfält. Låt oss vara konkreta, här är en stavmagnet som vi flyttar lite ut efter en massa kompassnålar. Och då ser vi att om kompassnålarna först ligger lite slumpmässigt så vill de organisera sig efter magnetfältet. Och det här är standardexperimentet man använder för att se fältlinjerna. Ur grundläggande experimentell synpunkt är magnetfältet den riktning som kompassnålarna här ställer sig in i. Sedan de första som förstod kopplingen mellan att en elektrisk ström i ett magnetfält var dansken Ørsted. Och det används ytterst till exempel i din induktionshäll om du har en sån. Så här ser en induktionshäll ut inuti, det är en elektromagnet. På samma sätt som en rak ström i ett magnetfält runt så är ett rund ström ett rakt fält i mitten. Så det här är en vanlig kompass. Vi lägger den under en elkabel. Elkabeln är kopplad till en spänningskälla. Vi kan slå på viss mycket volt så det blir viss mycket ampere. Nu slår vi på. Och då ser vi att det är ett magnetfält kring
elkabeln. Vi slår upp igen här så ser man bägge samtidigt. Nu tar vi med den här situationen som är nere. Vi tar en böjd kabel. Sätter kompassnålar inuti. Då ser vi att när man drar på strömmen där så visar magnetfältet ganska rakt in i mitten där. Och utan ström ser det ut så där. Så alla tre kompassnålar vi pratar om här, först de med stavmagneten och sen de två i demonstrationen, de kan vi betrakta som fria spen. De påverkas enbart av stavmagneten i det här fallet eller elektromagneten i de andra två fallen. Det är alltså i motsats till växelverkande spen. Men det menas att kompassnålar påverkar på ett sätt egentligen varandra. Men mycket svagare än hur de påverkas av stavmagneten eller elektromagneten, så att vi kan försumma det. Så nu har jag fått lite känsla för att en kompassnål är väsentligen något som påverkas av magnetfält. Det är ju poängen med kompassnål. Då kan vi använda det i kvantfysik för att förstå kvantspin. Och i första experimentet jag tänkte ta upp, där använder vi oss av att tyngdpunkten hos en sån här kompassnål, den flyttas inte av ett homogent magnetfält. Alltså ett som är lika överallt i rummet. Om du tar två permanentmagneter och vässar den ena, så du får ett inhomogent magnetfält som varierar i rummet. Det är kanske mer Tesla på ena stället och mindre Tesla på andra stället. Då kan det användas som en spinseparator. Och det här är det ursprungliga experimentet av Stern och Gerlach, som man brukar ange som det som verkligen drog hem den här idén med spin. Och vi kan få en fin liten animering från Tutte Contic. Nu kommer vi skicka in kompassnålar i det här experimentet med inhomogent magnetfält. Det är olika mycket på olika ställen i höjdled. Tänk att en kompassnål fast den ritar lite som en stavmagnet nu. Är den vita delen upp, då kommer den att dras uppåt av det här inhomogena magnetfältet. Om vi då skickar in dem utefter den här magneten så kommer de fara upp om vita biten är upp. Om den är sidled så kommer den inte påverkas alls, och den vita biten ner så får de ner. Skickar vi in en massa så får vi bara en statistisk fördelning av de där olika vinklarna. Men om vi nu provar det med kvantspin och då ritar de som ett litet bubbligt moln, då ser vi att en del far upp. Så skickar vi några till elektroner. En del far ner. En del far upp. En del far ner. Men det här är kvantisering. Resultatet visar bara två möjliga utfall. Då kan vi visualisera dem som vit upp och vit ner. Men vi ritar någon slags boll eller någon kon eller någonting som inte implicerar att det är alldeles för mycket bestämdhet i det som inte går att bestämma. Som vi sammanfattar. Mätning av spin ut med given riktning som i Stern-Gerlach-experimentet ger bara två utfall. Vi betraktar det som ett experimentresultat, det är mätdata. Det går inte att bråka med mätdata i sig. Men vi kan nu ta det vidare. Vi kan preparera ett sånt här tillstånd. Vi kan sätta en lucka för det andra utfallet utan att mäta. För mätning förstör bräcklig kvantinformation. Så vi kan preparera ett tillstånd upp genom att sätta en lucka för tillstånd ner som vi kan kalla minus i det här exemplet då. Så det här är en prepareringsapparat, ungefär som en biolog preparerar någonting och tittar i ett mikroskop. Så preparerar en kvantfysiker som Stern och Gerlach ett spin upp genom att utföra det här. In i den här boxen tänkte jag att det är Stern och Gerlach-apparat som vi såg alldeles nyss. Så du har ett inomhet magnetfält som separerar spin upp och spin ner, och det kommer ingenting i mitten. Det du kan göra nu när vi har preparerat ett sånt tillstånd, spin upp, att vi tar en apparat till och så vrider vi den i sidled. Så nu preparerar vi ett tillstånd som vi skulle kunna kalla vänster, men man tittar från strålriktningen, så vi skickar in dem här och därför kallas det här höger. Så då ritar vi det åt höger, återigen titta härifrån, så tänker jag att det här är åt höger. Så man provar att göra sånt här experiment, då ser man att utav de som kom in här så är det 50% som kommer igenom när den ena luckan är öppen. Men om vi skulle öppna den andra luckan ska vi också få 50%. Efter vi gjort många experiment, när du har en enstaka kan du lite tur och få lite mer åt ena hållet, men när du har många experiment så är medelvärdet 50-50 mellan det ena och det andra. Så vi kan uttrycka det antingen som, tydligen så är upptillståndet 50-50 och vara vänster eller höger. Vi kan också uttrycka det som att högertillståndet, det som är preparerat här, har 50% chans att vara upp eller ner. Ett sätt att växla fram och tillbaka och tänka att den ursprungliga riktningen som den här var i, att vi kallar det här upp och det där ner, det var en konvention. Vi hade kunnat vrida bägge de här 90 grader och då hade vad som var höger och vänster kontra vad som var upp och ner hade bytts ut. Så hur som helst, man brukar uttrycka det som att tillståndet höger, som antingen ritar så där eller så där med de här kvantcitationstecknena, det är 50% chans att vara upp och 50% chans att vara ner. Så det här är på ett sätt den mest fundamentala implementeringen eller exempel på obestämdhet. När du har 50% chans att få något eller något annat, då är det obestämt. Så om du har isolerat tillstånd höger genom att sätta en lucka för andra, då vet du fortfarande ingenting om du är upp eller ner. Och att veta ingenting brukar man säga, det är när det är 50-50. Så det här är obestämdhet mellan spinnet i höjdled
och spinnet i sidled. Och höjdled brukar man konventionellt kalla z och sidled brukar man konventionellt kalla x. Så spinnet i z-led och spinnet i x-led är ömsesidigt obestämda. Och du som har kollat på videomatriser så kan du koppla det till att Pauli-matriserna inte kommenterar. Det är det matematiska påståendet att spin z och spin x är ömsesidigt obestämda. Nu kan vi koppla tillbaka det här då till den ursprungliga delta x delta p obestämdhetsrelationen. Genom att betrakta läge och hastighet som två tillståndssystem. Du kanske tycker att läge inte är ett två tillståndssystem. Men om vi bara säger att vi har bara två möjliga platser här och där. Sen ser vi också för enkelhets skull att det bara är två möjliga hastigheter, stopp och åk. Så Weinberg ger det här exemplet i Dreams of a Final Theory. Att vi måste införa de här kvantsituationstecknena som vi gjorde nyss. Vi inför det här för att säga att vi kan bara säga det här kontra det där eller det där kontra det där. Medan med vanliga situationstecken, att om det är här, det är inget konstigt att säga att jag är här och jag stopp. Jag är här och jag åker. Men här kan vi alltså inte säga bägge de sakerna samtidigt. Så vi får välja mellan uttrycka tillståndet som här där kontra stopp och. Och där ska känslan då av sidled kontra höjdled. Det vi kan prata om då är sannolikheter. Precis som jag sa att du får visst många procent vänster eller höger så får du visst många procent här eller där. Sannolikhetsamplituden alfa. Sannolikhetsamplitud använder vi språkmässigt på samma sätt som sannolikhet. Så jag säger att sannolikhetsamplituden för att vara i tillståndet här är alfa här. Sannolikhetsamplituden för att vara i tillståndet stopp är alfa stopp. Och så betecknar vi sannolikhet med P för probability. Och det är absolut nödvändigt nu att vi får ha negativa kombinationer av de här amplituderna. Och det är en stor skillnad i klassisk sannolikhetslära och sannolikhetsamplitudlära om vi ska kalla det då. Vilket är kvantfysik. Därför att det går egentligen bara att skilja på summa och differens om du överhuvudtaget får subtrahera någonting. Om du bara får plussa ihop saker som är klassiska sannolikheter då är det svårt att se hur du ska kunna skilja på de här två tillstånden stopp och åk. Så på samma sätt, du kan bara rekonstruera att tillståndet höger en viss kombination av upp och ner om den ger någonting mer än bara de här 50-50. För 50-50 säger inte om det är höger eller vänster. Så vi gör egentligen att vi tar roten ur 50% och då får vi säga om det är plus eller minus roten ur 50%. Så med det lilla minustecknet, summan kontra differensen, kan vi hålla reda på vilket tillstånd i det här sättet att uttrycka sig som motsvarar vilket tillstånd i det här sättet att uttrycka sig. Det är alltså utbytbara sätt att uttrycka sig de här två. Det är inte som i klassisk fysik att du får ange alla fyra kombinationerna samtidigt. Till exempel, om vi vet att vi är här med vanlig klassisk citationstecken, då kallar vi det en kollaps. Systemet har kollapsat, vi har mätt att det är här. Då ser vi att 50% av fallen när vi mäter här kommer vi att få stopp och 50% av fallen när vi mäter här kommer vi få åk. Men det är samma utfall för där, 50-50 för stopp och åk. Så betyder det att vi kan inte rekonstruera från en enkel mätning av stopp och åk huruvida det motsvarar här eller där. Det vill säga eftersom både här och där är samma utfall i procent för stopp och åk så kan vi inte rekonstruera vilket vi var i bara från den informationen utan vi måste göra någon slags tvåstegsprocess som är lite mer involverad än att bara testa direkt att är det stopp och är det åk. Så för att sammanfatta nyckeln är att sannolikhetsamplituderna alfa så vi kan tänka som roten ur sannolikheten plus minus. Nu har jag försökt beskriva det här utan så värst mycket matte. Faktum är att det ska egentligen vara ett genom roten och två här men det har jag försummat för att göra det enklare. Någon vill alltid veta vad det är som egentligen försiggår bakom ridåerna. Så delta x delta p. Delta p är ju m gånger delta v. Alltså obestämdheten i hastighet v. Och om vi gångar ihop de där två. Då kan man bevisa vilket Susskind gör i kapitel 5 i sin bok. Som är överkurs för min sommarkurs. Att det halva gånger absolutbeloppet av väntevärdet av kommutatorn som är det där. Då kan man räkna ut det lika med det här i roten ur minus 1 i identitetsmatrisen. Och det blir då h-streck genom 2. Där h-streck som sagt är Plancks konstant h genom 2 pi. De flesta som ser den här videon kommer inte att förstå de här stegen här. Utan vi kommer att zooma ut och bara kolla på det som är längst till vänster och det som är längst till höger. Men ni som vill veta, en sak ni kan åtminstone kanske greppa som idé är att det som ligger bakom det här, som är någonting man kan testa i experiment, säger alltså Heisenberg är det här. Att när man gångar ihop två saker i olika ordning så blir det inte samma sak. Det finns storheter där det här blir noll. Till exempel om vi skulle ta läge i horisontal led som här, men hastighet i vertikal led, eller rörelsemängd i vertikal led. Då blir det här noll och då är det ingen obestämdhet. Vi säger du kan bestämma läget i ena riktningen och hastigheten i andra riktningen. Godtyckligt noggrant, hur noggrant du vill enligt Heisenberg. Men så här avancerad matte kom inte på tentan i min sommarkurs. Och du som är ute efter, vad är egentligen grundprinciperna i kvantfysik?
det diskuteras på den här sidan på Stanford-encyklopedin. Och här säger de också att principen att storheter inte måste kommutera, det vill säga att det här inte behöver vara noll, det implicerar obestämdhetsrelationen. Så på ett sätt kan man säga att idén att det ens kan vara så, att fysikaliska storheter ytterst beskrivs som matriser, det är på ett sätt en grundprincip i kvantfysik. Och obestämdhetsrelationen följer från det där med matriser. Så här står ett utdrag från gymnasieboken i fysik 2. Om vi till exempel mäter positionen mycket noggrant kan vi få delta x mycket litet. Men då blir delta p, obestämdheten i rörelsemängd förhållandevis stor, så att mätningen av rörelsemängden blir oskarp. Och omvänt, om delta p är litet blir delta x förhållandevis stort. Oavsett hur bra mätinstrument vi använder kan vi aldrig mäta rörelsemängd och position mer exakt än vad obeständighetsrelationen säger. Det vill säga vi kan inte ta bägge de här så de blir nästan noll, för då skulle de inte vara större än lika med det här värdet. Men det här värdet är i och för sig pyttelitet i vardagsenheter, typ upp till minus 34. För vardagsstora mätningar, till exempel om en person är 180 cm plus minus 1 cm, så den experimentella osäkerheten 1 cm, den är mycket, mycket större än det som Heisenberg säger är begränsat av den här. Det märker vi alldeles. Vi måste göra väldigt noggranna mätningar som man alltså bör kunna göra, åtminstone indirekt på 1920-talet. Att ha en direkt mätning av det här, det är något som forskare blir bättre och bättre på. Jag tror att vi kommer att ha tydligare och bättre mätningar som är lättare att förklara också de närmaste åren. En till kommentar om det här med sannolikhetsamplituder. Bourne's regel är alltså att sannolikheten för att vara här, till exempel här borta, är kvadraten på sannolikhetsamplituden alfa för att vara här. Och Weinberg skriver i sin bok, när ett vågpaket träffar en atom bryts det upp. Små strålar går iväg i alla riktningar, ungefär som när en stråle från en trädgårdsslang träffar en sten. Max Born föreslog 1926 att elektronvågor inte är vågor av någonting alls, utan sannolikheten att elektronen är vid eller nära en viss punkt. Och det här är svårt att greppa. Inte vågor av någonting alls, vad betyder det? Faktum är att varken Schrödinger eller de Broglie var bekväma med den tolkningen, vilket antagligen förklarar, skriver Weinberg, varför ingen av dem bidrog till kvantmekanikens vidare utveckling. Så om du bara tänker lite på det här, när det kommer en partikel åt gången, istället för en trädgårdsslang så kommer det massor med vattenpartiklar, men skickar vi en partikel åt gången, till exempel i Strang-Erlach-experimentet eller i dubbelspalt-experimentet eller något annat sånt här experiment, då kan det inte vara så att om en elektron kommer in så får 20% av den elektronen hit och 30% av den elektronen hit bort och någon del åt något annat håll, därför att det är bara en elektron. När vi har många mätningar så kan vi få att det hamnar i 20% här eller 30% där och så vidare, men för varje enskilt experiment så måste elektronen hamna någonstans eftersom det bara fanns en. Det är den motsättningen med vanlig klassisk intuition som Schrödinger motsatte sig. Han ville ursprungligen tolka, vilket beskrivs väl i Cassidys historiebok, att det verkligen är en liten bit av elektronladdningen som för ditåt och en liten bit ditåt och så. Men så vitt vi vet är elektronen en elementar partikel. Vi kan inte dela upp den i små bitar och det får inte 20% av dens laddning hitåt samtidigt som det får 30% ditåt och så vidare. Så det är värt att tänka mer på Born's regel och hur det kopplar till just situationen då någonting far iväg i alla riktningar. Och nu har vi laddat upp ordentligt för att göra en liten räkneövning. Så vi introducerar lite notation. Vi kan kalla tillstånd upp 0 för att det ska lättare att skriva. Och tillstånd ner 1. Då är det här amplituden av tillstånd 0 och det här amplituden av tillstånd 1. Eftersom sannolikheten för att vara tillstånd 0 är alfa 0 i kvadrat och sannolikheten för att vara tillstånd 1 är alfa 1 i kvadrat, så måste de summera till 1, alltså 100%. Jag antar att de här inte är komplexa tal som man pratar om i matematik, men för mina argument räcker det att säga att de är reella tal, men de kan som sagt vara negativa. Och alfa är då en sannolikhetsamplitud, som jag sa, du kan tänka på det som plus minus roten ur en sannolikhet. Och den här notationen betyder alltså den kvantbit som om vi mäter den skulle ge värdet 0, alltså den ska vara spin upp. Och så här ritar man det i kvantdatorer. Du skickar in det här tillståndet som en mätare och i det här fallet då så får vi resultatet 0, alltså upp med 100% och 1, alltså ner med 0%. Det är alltså en operativ definition av vad det här tillståndet är som ytterst går tillbaka till den här bilden i Stengel-experimentet. Och som sagt, kvadraten på amplituderna måste summera till 1. Man har två variabler som har ett så kallat tvång, det vill säga att kvadraten på dem ska vara 1. Då kan man lösa ut i bara en variabel. Det enklaste sättet vore bara att säga att om jag flyttar över den här till högerledet så vet jag värdet på den, då vet jag värdet på den. Men ett smidigare sätt att göra på är att jämföra med trigonometriska ettan som du kanske har sett tidigare. X uppförs som en vinkel. Så Bloch-vinkeln är den vinkel som ger de här amplituderna. Jag skriver X här och inte direkt en vinkel för det visar sig vara lite lurigt just för en elektron som har vad man kallar spin halv. Då är det inte vinkel som står här,
utan det är halva vinkeln. Så här är formeln som står till exempel i Seskins bok. Amplituden för att ett kvantspel ska vara upp är kosinus av halva vinkeln. Amplituden för att kvantspel ska vara ner är sinus av halva vinkeln. Kan du inte kosinus sinus så bra, har du lugnt, jag kommer ge dig ett hjälpmedel att jobba med det. Så det här verkar stämma med att om vi sätter blockvinkeln till 0, som betyder att spinnet pekar rakt upp, sannolikheten är kvadraten på amplituden. Amplituden är kosinus av 0, halva i och för sig, men 0 halva är ju 0, så blir det 1. Därför har vi 100% chans att få upp om vi är spinn upp. Och som jag sa tidigare, det här är egentligen bara en fråga om att preparera, så det säger inte så mycket i sig. Om du tar medelvärdet över många mätningar, då kommer du alltid få 100% plus 1, alltså upp. Och du kommer få 0% minus 1, så medelvärdet blir plus 1. Inte så konstigt, när du mäter massa gånger varje gång får du plus 1, då kommer medlet alltid bli plus 1. Återigen ganska tråkigt resultat, men direkt vi vrider på vinkeln blir lite mer intressant. Så vi kan börja med 90 grader. Då ska du stoppa in 90 grader i den här formerna. Och mitt tips är att använda Wolfram Alpha. Så googla Wolfram Alpha och skriv in cos 45 grader. Det går också nu för tiden att skriva in det här direkt i Google. Men Wolfram Alpha ger lite mer information. Till exempel att cosinus av 45 grader just är 1 genom rot under 2. Exakt. Och stoppar man in det i miniräknaren så blir det 0,707. Ungefär 0,71. Och då ritar Wolfram Alpha trevligt nog en sån här cirkel. Men notera att i den vanliga enhetscirkeln, du som är bekant med det här, så mäter man vinkeln härifrån. Medan blockvinkeln ofta mäts uppifrån och vänster. Så amplituden när blockvinkeln är 90 grader blir 0,71 för upp och 0,71 även för ner. Så sannolikheten för upp blir 0,71 i kvadrat som är 0,5 och samma för ner. Och det här var precis det vi sa innan, att ett tillstånd som är vänster eller ett tillstånd som är höger för den delen kommer att ha 50% chans att påträffas i tillståndet upp eller tillståndet ner. Om vi många mätningar med spinnet i höjdled då vi bara kan få utfallen plus 1 och minus 1, alltså upp och ner, då kommer det här tillståndet vänster och få 50-50. Och när vi räknar ut det så blir medelvärdet 0. När du har tagit många mätningar, så om du får massa plus 1 och massa minus 1, din början kommer inte precis ta ut varandra. Efter att ha gjort väldigt många så närmar du dig 0. Och det motsvarar klassiskt att en pil åt vänster inte pekar alls upp eller ner. Det kanske låter lite petigt att säga, vadå inte alls? Men det är precis det som är poängen här. För det här klassiska värdet, det stämmer med våra klassiska idéer att okej, en som pekar vänster pekar inte alls upp eller ner, men det är 50% chans att påträffa den i tillståndet upp och 50% chans att påträffa den i tillståndet ner. Och de här siffrorna motsvarar alltså inte alls den här klassiska bilden av den här pilen. Den här pilen ser inte alls ut som det ska vara något upp eller något ner överhuvudtaget. Det här är den fundamentala skillnaden på kvantfysik och klassisk fysik. Att klassisk fysik framträder, det som Bohr kallade korrespondensprincipen, efter många mätningar. Men fundamentalt är det väldigt annorlunda. Och fundamentalt, säger Heisenberg, går det inte att veta något mer än det här. Det vill säga, den här pilen är missvisande ritad helt enkelt. Vi skulle egentligen behöva rita den så att den inte ger oss det felaktiga intrycket att chansen att den ska vara upp just den där pilen är noll. För det är det inte. Det är till och med totalt obestämt om den är upp eller ner. Därför att vi inte kan veta precis det som är höjdled och det som är sidled samtidigt. Här är en övning till dig då, med samma formler som förut och kanske med en Wolfram Alpha eller en miniräknare. Ta 120 grader blockvinkel, beräkna sannolikheterna för upp och ner. Jag avslutar med två filosofiska aspekter och en väldigt konkret aspekt av kvantfysik. Först, är den här vinkeln på blockcirkeln verkligen fysikalisk? Finns den? Om du aldrig går att få ut resultatet vänster om du bara mäter upp och ner, vad betyder den här vinkeln egentligen? Finns den? Och vad räknas egentligen som en mätning här? Bägge de här frågorna kan man nu ställa väldigt konkret i exemplet med ett spin. Så som jag sa tidigare, om du har spin upp så mäter du alltid plus 1, alltså upp. Om det nu är idealt preparerat, och det kan man ju ifrågasätta, men om vi säger att det är det, så är det inget konstigt. Om spinnet är ner, blockvinkeln är 180, får du alltid minus 1. Återigen inget konstigt. Fortsätter mäta hur många gånger som helst, alltid minus 1. Det intressanta händer ju då om vi sätter exempel vänster lite snett. Sätter du den vänster så har vi just att medelvärdet blir 0 efter många mätningar. Om du har gjort 5 mätningar så är medelvärdet inte 0 riktigt, men fortsätter vi mäta så tanken då att kvantfysik förutspår att det kommer att bli en nåd som medelvärde. Så även om individuella utfall är slumpmässiga så är kvantfysik inte slumpmässigt i bemärkelsen att förutsagan 0 är fullständigt bestämd. Sätter du 45 blockvinkel då ska du få enligt formeln jag just gav ungefär 0,7 och då är tanken att om du mäter många gånger så ska det närma sig ungefär 0,7. Så finns blockvinkeln? Och mitt svar är ja, det finns lika mycket som allt annat finns i fysik.
Vi mäter ofta medelvärden, så till exempel Tage Danielsson beskrev, om du mäter någonting som du vet är heltal, då är det inte jättesvårt att förstå vad det betyder och uttrycka att någonting kanske inte är ett heltal som medelvärde. Så den här idén i sig är inte särskilt speciell i kvantfysik. Därför tycker jag personligen i alla fall att Bloch-vinkeln är så fysikalisk som någonting annat är. Utan frågan där fysiker glider isär lite grann är om det räknas som mätning att göra så här som jag tänker säga nu. Innan man mäter ser vi att mätaren är blank eller tom som Susskind säger. Spinnet med mätapparaten är en superposition av spinn upp och spinn ner. Vi vet inte till att börja med vad det är. Och sen så utför vi en slags mätning som jag säger nu är unitär. Det vill säga den är väldigt försiktig. Det här är inte standardanvändning av ordet mätning enligt Bohr. För enligt honom kan en mätning inte vara försiktig. Men låt mig använda det här ändå om inte annat för att skapa lite diskussion. Så när vi mäter, då visar mätapparaten någonting. Men då kan jag säga att den är fortfarande en superposition mellan tillståndet spinn upp mätapparat plus 1 och spinn ner mätapparat minus 1. Och för att jämföra sannolikheterna för det här tillståndet och det här tillståndet med experiment så behöver vi inte säga huruvida någonting har kollapsat eller något sådär. Men det är sant att, som Susskind säger, på ett sätt har vi bara flyttat fram problemet. För någon måste sedan titta på den här mätapparaten och så vidare. Så det kallas last looker-problemet. Men för mig, eftersom det här räcker för att jämföra med experiment, så skulle man kunna bara stoppa här och säga att världen är nu i en superposition av de här. Sen kan man använda dramatiska ord som att det här är två olika världar. I den här världen mäter vi plus 1, i den här världen mäter vi minus 1. Men man behöver inte använda de orden. Det räcker bara att säga att det här är det totala kvanttillståndet. Om vi är i det här tillståndet, då vet vi ingenting om det här tillståndet. Och vice versa. Och till sist något som är väldigt konkret. Bohr och Heisenberg 1922 försökte gruppera periodiska systemet utifrån elektronernas tillstånd i atomer. Det var Pauli som insåg att det behövs ett fjärde kvanttal. Och det är då spinn upp och ner. Och det Pauli skrev 1925 i sin artikel om hur man får ihop atomer. En allmän klassifikation av varje elektron i atomen. Då behöver man huvudkvanttalet N som Bohr jobbade med. Och två andra kvanttal L och ML som Sommerfeld, Heisenbergs mentor i München, införde. Och de betraktar vi idag som att de har att göra med hur elektronen snurrar kring atomkärnan. Eller vad den har för rörelsemängdsmoment om man ska vara noggrann. Där tillkommer en ytterligare kvanttal MS som är det här magnetiska spinnkvanttalet. Och det märks huvudsakligen om man slår på ett yttre fält. Till exempel om du har sett video om Zeeman-effekten. Och först då har vi en allmän kvantteoretisk formulering av varför periodiska systemet ser ut som det gör. Enklaste exemplet är de två första grundämnena skulle ha varit ett grundämne utan spinnkvantalet som skiljer dem åt. Så historiskt tänker jag att det Pauli gjorde var kopplat till saker som Zeeman-effekt som alltså var innan Paulis 1925. Och Stenger-experimentet som så att säga drog hem den här poängen och var vid den här tiden. Liten personlig avslutning. Wolfgang Pauli skrev ett brev till min handledare och hennes man när de hade gift sig. Han önskade dem lycka till och också att de kanske jobbar ihop. Cecil kanske kunde vara lite intresserad av Feynmans diagram.